Det fick inte hända igen. Nytt fiasko för flygvapnets storsatsning på instabila duvor. Magert filmår i Kabul. Inga guldbaggar i år heller. Före förbundskaptenen Olle Nordin lämnar tränarjobbet i Saudiarabien för att delta i Tom Selleck-festivalen i Bagdad. Nya bråk i Svenska Akademi. Igår lämnade ytterligare 12 ledamöter sina stolar. Detta har hänt och det är bara början. Detta har hänt i studion. Isabella Brottby, Klenens Sjölund. God afton och välkomna till Detta har hänt. Vi börjar med en telegramsammanfattning. Isabella.